Förklara er nu för äkta makar. När ni nu går ut i livet och åter till vardagen, så minns den vilja till gemenskap, den kärlek till varandra och den aktning till för varandra som ni har känt i denna stund och som har sett. Ni får nu äntligen kyssa varandra. Thank you.
till Daniel 2. Kärlekens band är nu föreviga. Livet går nu vidare, men i en annan skepnad. Ni är nu man och hustru i ett liv där ni får stötta och älska varandra. Kärlek med värme och glädje är ett fundament. Låt solen stråla, reflektera och värma er. Låt regndroppar få fylla er till bredden av kärlek. Låt naturens kraft ge er styrka. Se skönheten i varandra och ge utrymme för mängd av kärlek och skratt. Två hjärtan har nu blivit rätt. Kärleken har verkligen hittat rätt. Kärleken har hittat. Jag tänker nu avsluta denna sändning. Glöm inte att ge varandra utrymme. Finn tid för varandra, för er familj, för era vänner. Och skratta och få tillsammans. För det tror jag nämligen en väldigt viktig ingrediens för att inte man ska kunna växa bli ännu starkare. Och det bästa med att vara en vigselförrättare, vet ni vad det är? Det är att jag alltid får vara den första att lyckönska den samtidigt som jag överräcker ett vigselbevis på sig. Nu ska jag kramas. Nej, inte ungefär.